Mordet uppdagades då målsäganden hittades död, hängde ett träd. Det här, det är en allvarlig gärning där gärningsmännen varit i numerärt överläge och brottet har utförts sedan målsäganden förts till en avsides plats. Och det innebär ett svårt lidande för honom. Fem personer som idag är mellan 16 och 18 år åtalas för att ha utfört mordet tillsammans. De fyra pojkarna som åtalas är bröder, medan flickan som åtalas var flickvän till den yngsta brodern. Vad det gäller motiv till den här gärningen så har vi under utredningen framkommit att den kvinnliga misstänkta i februari i år har anmält att hon utsatts för ett brott. Vår uppfattning är att den mannen som hon anmäler, det är målsägande i det här ärendet.